Var tar smådjuren vägen på hösten? Testa dig själv. Nere vid marken, mellan mossa och blad, kan man ännu hitta ett vimmel av aktiva insekter och spindlar. Hur märker de att det håller på att bli höst? Jo, för att dagen blir kortare och temperaturen sjunker. Hur ser en snäcka ut? Hur ser en snigel ut? Snäckor har ett hus på ryggen. Sniglar har inget hus. Hur övervintrar sniglar och snäckor? Sniglar lägger ägg på hösten som de gräver ner. Sen dör de. Unga sniglar gräver ner sig i jorden för att övervintra. Snäckorna gör ett kallskum i mynningen till snäckhuset. Skummet hårdnar och blir ett lock som skyddar snäckan inuti så att den inte torkar ut under vintern. Hoppas att du nu har lärt dig mycket om var våra smådjur finns på vintern. Hej då!